inget smink. På Tuve? Vill du ha en mössa? Nej. Du kanske också vill ha en mössa. Du kan sno en hatt av mig. Ja, ge mig en hatt, Kalle. Vad vill du ha för hatt? En fin. En fes. Jag kan ta min hatt. Förresten, jag tar en egen hatt. Jag tar en egen hatt. Han har ju en fes. Ta den nu. Nej, men Kalle, jag tar en egen hatt. Okej. Okay. Någon som vill ha en fes? Ja, jag vill ha en fes. Jag vill inte ha hatt. Du vill ha hatt. Ge mig hatt. Vill du ha hatt? Kalle, jag fes. Jättefint. Det växer ett hår. Nej, men det känns som att man vill ju se den här. Ja, jag gjorde det. Det är svårt. Alltså, du lutar den framåt. Nej, du måste göra den framåt. Ja, du måste ändra. Nej, du måste ändra hela. Aha. Alltså, för att den, ja, den där kommunistkepsen då i så fall. Tack. Det är bra. Ja, vad bra. Va? Slut på handen. Det finns inte fler. Det finns en gas. Nej, det är jättefint. Nej, jag överlever. Okej. Jag måste titta på den. Okej. Okay. Spelar du in? Jag spelar in just nu. Jaha. En polisman. Ska vi börja då? Eller ska vi börja om? Eller nej? Bestäm du. En dag när jag var 15 år, hösten 33, då kom far min hem och han frågade vem ska nu försörja oss tre. Han hade sparkats från sitt jobb den dagen, han och många fler. För det var lågkonjunktur, nu stod nöden på tur. Han fick aldrig något arbete mer. Far och mor kom ofta i gräl, och far han söp för att glömma bort. Hans livskraft tog slut och när han flyttade ut så kramade han mig så hårt. Greppet hårdnar om kropp och själ. Det är för våra arbetsköpares väl. Vi utsugs tills vi blir som levande lik. Sen blir vi ett nummer i svensk statistik. Under den gyllene välfärdens år slet jag för mitt levebröd. Och i stålindustrin vid en burrig maskin fanns det jobb i överflöd. 200 man höll fabriken igång. Vi jobbade i gaser och damm. Och ur arbetarhand överallt i vårt land växte rikedom fram. Visst fick jag det bättre än jag haft förut, men priset har jag betalt. Dessa gyllene år har satt sina spår. Sina slavar förbrukar dem snabbt. Greppet hårdnar, det tar våra liv. Stressen och hetsen blir allt mer intensiv. Och ska vi göra slut på slaveriet i vårt land, får vi slita makten ur borgarens hand. I välfärd eller depressioner, det är alltid vi som trycks ner. Så allt snack och allt prat om vår arbetarstat blir de arbetslösa allt fler. Så lyssna noga nu min vän på det som jag har sagt. Världens 30-talskris kommer nu i repris. Det är följden av borgarnas makt. Om ni unga ser er plikt och reser er och slåss, fast en gammal och grå ska jag kämpa ändå, för framtiden tillhör oss. Greppet hårdnar, men kämpa emot. Tillsammans kan vi knäcka borgarnas fot. Om enade vi strider i klasskampens grund, kan vi vinna vår framtid i vårt röda förbund. Ja!